Och nu är det dags för ett spännande inslag med Tassistans lokala kändis. Paketöppnaren Sötast i stan! Sötast i stan? Jag som trodde att det var jag som var sötast i stan. Hej, Bev. Tack för att jag får vara med ikväll. Visst har hon en underbar röst? Du skulle kunna prata om vad som helst. Som att öppna en låda med garn. Och det har du gjort. Vi tittar på ett klipp. Idag ska jag öppna en numrerad upplaga av vinterns vackra garner. Den är väldigt exklusiv. Åh, senapsfärgad ull med bomullsblandning. Det var fint. Den där videon har över 1 miljon visningar. Men hon öppnar ju bara en låda med garn. Jag fattar inte. Och nu, för att glädja vår studiopublik här, ska Sötast i stan öppna en låda. Och det ska ske här i min show. Oh, det här var en stor låda. Vad kan det vara i den? Jag undrar vad som finns i lådan. Vad har vi här? En till låda. Titta, den här har 4 sidor och den går att öppna och stänga igen. Den liknar den första lådan, fast lite mindre. Väldigt söt. Här ligger en ännu mindre låda. Den är väldigt, väldigt söt. Jag undrar vad som kan finnas i den här lådan. En låda till kanske? Den är väldigt, väldigt, väldigt söt. Åh, jag vill att det skulle vara en till låda. Nej, men har man sett i en ännu mindre pytteliten låda? Okej, jag får erkänna att det där var rätt så häftigt. Och nu har vi en överraskning till alla er i studiopubliken. Ni ska få en varsin present. Om ni kikar under era säten hittar ni era alldeles egna mystiska lådor! Det ligger ju ingenting i min låda! Du fattar inte, va? Lådsköldpaddan Bev! Jag bär på den låda som jag nyss öppnade! Hur ser jag ut? Du är väldigt söt. Lucka, lucka,